Det har ändå funnits en nämnare och jag tror att det är det alla kvinnor har sett, att jag är inte ensam. Ja. Och detta är att få stöd. Att, bara ibland en liten enkel kommentar med eget hjärta. Betyder jättemycket. Och så stöd att folk är hjärtkänning. Och att nu jäklar är det, nu är det nog. Och det där är ju viktigt som du säger nu. För att alla de som då inte själva var med i upprop. Ibland undrar jag om det här backlashen som kom när MeToo har utmålats som något annat. Om det är någon slags fantasier om vad som har försiggått i uppropen. Som bottnar i att de faktiskt inte har någon insikt och inblick. Och att de övertolkar och tolkar på ett väldigt negativt sätt. Men det som hände där, det var så många som beskrev det som: det här har jag aldrig berättat för någon förut. Och det var så tydligt att det var likadant som för kvinnorna som bröt tystnaden på 80-talet. Att det var livsavgörande att få säga detta. Jag heter Ninni Karlsson och jag jobbar vid Göteborgs universitet. Jag är forskare och lärare där vid institutionen för socialt arbete. Och jag har jobbat där i 20 år. Och jag kom dit för att skriva en doktorsavhandling om att bearbeta sexuella övergrepp. Okay. Och den heter Avslöjandets tid, kvinnors bearbetning av sexuella övergrepp. Och när jag blev intervjuad då MeToo exploderade, så var det någon journalist som kallade det att den hade ett MeToo-klingande namn. Okay. Och det är ju alldeles riktigt, för att det jag undersökte är ju MeToo före MeToo. Helt enkelt första, vad som hände med de första debatterna om våldtäkt, sexuella övergrepp och incest i Sverige. Så det kan vi ju prata om. Absolut. Lite sen. Absolut. Men sen så har jag varit engagerad på det här området även innan, så att, eller jag började ju bli, kände mig starkt berörd utav de debatterna som var på 80-talet. Jag var ung vuxen då. Och framförallt när backlashen kom på 90-talet och det var så många som ifrågasatte barns berättelser. Och även vuxna, de vuxna som ville skydda och stödja barn. Ja. Och man började prata om falska minnen, falska anklagelser och så vidare. Och det där berörde mig väldigt illa. Jag mådde jättedåligt av det. Och jag kände att jag ville göra något. Så att så småningom så var jag med en grupp i kvinnojouren ADA i Göteborg, och vi startade en kvinnojour för kvinnor som har varit utsatta för sexuella övergrepp. Det var 1995 vi startade, och då jobbade vi precis på samma sätt som i MeToo. Fast det var inte i sociala medier, för det fanns inte sociala medier då. Nej. Men det handlade om att alla som var där hade varit utsatta för sexuellt våld av något slag. Och att vi alltihopa byggde på att jag har också varit utsatt och jag förstår vad du går igenom. Och att stödja varandra. Och att känna att både kunna få hjälp av i stödgrupper och telefonkor. Alltså olika typer av aktiviteter som jag hade. Kunna få uttrycka sin erfarenhet. Och få omvandla den till någonting annat. Som personliga uttryck. Känna igen sig i andra. Men också ta spjärn mot andra och se att vi är inte identiska. Vi har olika historier, men det finns liknande mönster. Och att det finns en oerhörd styrka i att känna igen sig i någon annan. Och att någon annan framförallt förstår på ett djupt plan vad en människa varit med om. Och det har ju återkommit i alla samtal jag haft med kvinnor under den tiden,
Och jag jobbade, jag var där som, alltså var ju, jag var ju en del i det arbetet, allt arbete som var där som vi gjorde. Mm. Vi gjorde ju allt tillsammans. Mm. Sitta i styrelse och att ha projekt, starta självhjälp, eller starta, förutom självhjälpsgrupper så var det självförsvarsgrupper och det var bildateljé och det var en grupp jobbade, tog fram en dokumentärfilm. Berätta sina historier. Uh-huh. En grupp jobbade med en skönlitterär antologi och berättade sina historier på den vägen. Mm. Vi jobbade utåt med att förändra samhället och bryta tystnad och hade jättemycket kontakter med politiker och organisationer i Göteborg och blev ju ett namn i Göteborg. Alltså den här organisationen blev ett namn i Göteborg. Uh-huh. Då kring åren kring 2000. Och där var jag aktiv före MeToo, så när MeToo kom. Eller när hösten 2017 kom och den här artikeln som hade färdats från USA via medierna om Harvey Weinstein plötsligt ledde till att kvinnor började säga offentligt jag har varit utsatt på detta sätt. Jag trodde aldrig att det skulle ske under min livstid. Jag trodde det inte. Jag visste ju precis hur mycket det var. Ja. Och jag blev så oerhört glad, så lättad och äntligen vågar kvinnor tala om kvinnors verklighet. Precis. Så kände jag också. Ja. Ja. Berätta, vad hände med dig då? Det var som en revolution. Och jag tycker det är så fantastiskt i och med att det är så många, precis som du säger, som man håller det. Man har minnen av övergrepp och det har man inte från olika, det ser ju på olika sätt. Men att då samlas och kunna, alltså utan att någon dömer en, ingen lägger skammen på dig. För att, utan skammen läggs utanför där den är hemma hos förövaren. Och det har betytt jättemycket. Ja. Både för alla då, tänker jag. Alla kvinnor, för mig själv personligen också. Jag tycker det är fantastiskt. Sen är det ju, en del kallar det för en kampanj. Det är ingen kampanj, det är pågående. MeToo är ingen kampanj. Nej. Det skulle jag vilja säga. Det är viktigt, tycker jag. Det pågående, och det pågår ju över hela världen. Ja. Övergreppen. Därför är det fantastiskt att det exploderade så. Ja. Ja. Att kalla det för kampanj, då låter det som att det är en organisation som ska dra igång någonting. Och det är massa reklam och det är, ja, alltså, det ger helt fel associationer. Så det är ju en term som är helt fel, alltså ogenomtänkt från början. För det här är ju en kvinnorörelse. Precis. Det är ju en ny kvinnorörelse. Ja, visst. Du pratade lite innan om minnen och sådär. Kan du veta mer om det? Finns det olika typer av minnen? Du menar, kan jag lägga till en grej först, apropå det här med skam och lägga skammen där den hör hemma? Absolut. För det är ju så förknippat med tystnad. Att alla som är utsatta är rädda. Så det vanligaste är att vara rädd för vad ska hända med mig om jag berättar. Och vad ska hända med mina närmsta som jag har en god relation med? Om det sker i familjen till exempel. Om pappa är förövaren. Vad ska hända med mamma? Vad ska hända med mina syskon? Och kommer vi att... Vad kommer hända? Alltså den här rädslan. Och kommer jag att bli utstött? Kommer jag att få det värre? Och det är ju tyvärr så att barn har varit med om det. Att det kan bli värre. Och att till och med förövande pappor tilldöms vårdnaden när mammor försöker skydda sina barn. Ja. Och det är ju tur att det har uppmärksammats mer och mer idag och att det pågår ett arbete för att förändra den situationen för barn.
Men alltså den här och den tystnaden och skammen, det handlar ju om någonting som faktiskt två forskare beskrev första gången på 90-talet. Det kallar man för traumat i sexuella övergrepp. Och det handlar dels om att barnet blir, om man tänker sig något, ett barn blir utsatt för sexuella övergrepp. Ja. Att bli påtvingad en annan sexualitet. Och det är traumatiserande i sig. Att inte själv få mogna in, växa upp och mogna in i sin egen sexualitet. Det andra är den här maktlösheten, den totala vanmakten. Du har ingenting att säga till om alls. Det är förövaren som och beroende förhållande till förövaren och förövaren som så att säga invaderar dina kroppsgränser, invaderar också dina tankar i hur du ska förstå det som händer. Ja. Och ta kontroll över det. Och sen en del i det är också det här med stigmatisering. Mm. Att förövaren själv då så att säga tala till barnet på ett antingen att säger att barnet är vill det här och, eller att barnet är dåligt på något sätt. Och framförallt när man pratar om stigmatisering från omgivningen så är det här att man pratar om damaged goods. Och det innebär att det finns föreställningar om att den som är utsatt är förstörd. Är skadad och förstörd för evigt på något vis. Va? Det går aldrig att göra någonting åt. Du är körd. Och det är ju ett sätt att stigmatisera en annan människa och nedvärdera den människan. Och säga till den människan att dina livschanser är slut. Du kan lika gärna, du kan lika gärna lägga av. Och det är oerhört förödande. Så stigmatiseringen handlar också om att bli betraktad som annorlunda, avvikande, lösaktig, ansvarig och så vidare. Va? Mm. Och det där är ju vanlig erfarenhet att inte bli hörd, inte bli lyssnad på, inte bli trodd, att det blir bagatelliserat, precis, att bli uppmanad att glömma, och att... Eller att du har fel, du minns, det har aldrig hänt. Precis, det har aldrig hänt. Nej. Du bara hittar på, du ljuger. Mm. Eller det är falska minnen. Ja. Ja. Och det finns ju till och med de barn kvinnor som har berättat i forskning att när de har berättat för någon så har de blivit utsatta för sexuella övergrepp igen. Och till och med i terapeutiska relationer när den andra personen har fått veta att de har blivit utsatta för sexuella övergrepp. Så att berätta, att avslöja, att vittna som det heter idag igen. Det hette det på 70-talet också, men som det heter idag igen, det är förknippat med en väldigt stor fara för repressalier. Och det gör ju att tystnaden bland alla som har varit utsatta är stor. Och för att kunna komma över den så måste vi ha ett samhälle som är väldigt, väldigt tydligt med att det här är inte okej. Det här får ingen göra mot någon människa. Vi måste visa att det finns ett skyddssystem, ett hjälpsystem och att det inte bara finns i myndigheter, nej, utan det finns i hela samhället. Ja, precis. Precis. Du har ju varit så pass engagerad så länge i forskning och skrivit den här boken. Ser du framförallt den reda också du berättade om? För jag tror att reda som du har varit engagerad och varit med och startat upp. Hur ser du då skillnaden? Liksom fanns ju då, som du pratade om tidigare. Men hur ser skillnaden ut då? I själva samhället i sig. Vad är det som har öppnats upp så att säga? I förhållande till hur det är nu? Ja, precis. Men det var ju så här att i den första vågen, vilket egentligen det var ju till följd av den andra vågens kvinnorörelse som
för första gången gjorde det möjligt att sätta ord på det här. Mm. Och kunna prata om det. Mm. Och kunna tänka. Överhuvudtaget kunna tänka på det. Och tänka på det som kritiskt att det här är min rätt att slippa vara med om. Och den debatten började ju 1976. Det blev en kraftig debatt mot våldtäkt i samband med en sexualbrottsutredning som lades fram, där förslaget där kvinnorörelsen menade att förslaget det var gammalmodigt och det lade skulden på kvinnor och kvinnors klädsel och kvinnors beteende och placerade inte ansvaret hos den som hade begått våldtäkt. Och det blev alltså, det var ju organisationer som företrädde 500 000 kvinnor reagerade med kraftig protest, namnunderskrifter. De tågade till justitiedepartementet och det ledde ju till att den här sexualbrottsutredningen lades ner. Okay. Och så tillsatte man en ny utredning som var klar 82 tror jag. Mm. Och den la ju grunden för det som har successivt utvecklats till att fokusera på liksom kränkningen, brottsoffrets kränkning och kroppsliga rätten till kroppslig integritet. Mm. Men i det här då, alltså när det nya lagförslaget kommer, då växlar debatten över från att handla om våldtäkt till att handla om sexuella övergrepp mot barn. Och det blir en enorm debatt. Och jag har ju studerat också debatterna, hur många artiklar och publikationer det var i dagstidningar, i facktidskrifter, i tv, i radio. Mm. Och det var ju en lavin. Mm. Så att synligheten blev ju enorm. För första gången blev synligheten enorm. Och i början så var ju alla på den utsatta sida. Mm. Utsatta kvinnor, utsatta barn. Mm. Och det här satte ju igång något. För jag intervjuade ju då kvinnor som hade varit utsatta under uppväxten. Och i ett spann mellan att vara född på 30-talet fram till 70-talet. Mm. För jag ville se, fanns det någon slags historisk skillnad här? Mm. För jag hörde i början av intervjun att de berättade om specifika årtal. Mm. När de hade mött debatten och börjat att reflektera över sina egna erfarenheter för första gången. Mm. De hade gått och mått jättedåligt. Men de hade inte haft någonstans att reflektera över sina egna erfarenheter. Mm. Och så beskriver de speciella årtal. Och det var liksom 1987, 88, 89, början på 90-talet. Mm. Så började jag, så sökte jag efter fler som var äldre och som var yngre. För jag ville se, finns det någon skillnad, se något nytt mönster då? Mm. Men det visade sig att för de då som hade börjat försöka prata om det här före de här debatterna. De hade inte blivit mottagna och hörda och det hade bara liksom glidit förbi. Medan i och med debatterna så började det plötsligt. De började kunna tänka själva kring sina erfarenheter. Kunna sätta ord på det. Det är det här det kallas. Det kallas sexuella övergrepp. Och sexuella övergrepp är ju laddat med en betydelse. Det betyder att det här är en kränkning. Det här är ett brott. Och det här är inte, får vi inte lov att göra mot någon. Och det gjorde ju då att de på första gången kände att jag måste prata med dem. Så det var en så otroligt stark längtan efter att få säga det till andra. Och det är ju min tur. Precis. Visst. Så det var det är samma fenomen, va? Ja. Men det som hände på 80-talet bröt ju för första gången. Gjorde det möjligt att överhuvudtaget sätta ord på det. Så det var första vågen av de alla som talade om egna erfarenheter av sexuellt våld. Det var de som bröt tystnaden på slutet av 70-talet, under 80-talet och 90-talet. Och sen så lades locket på igen. Och det började bli svårt att prata om det offentligt igen.
Hur kom det sig då? Ja, vi fick en helt annan diskurs. Från att det var inbakat i en idé om mänskliga rättigheter, feminism. Och det handlar om kvinnors rättigheter och barns rättigheter och det handlar om diskriminering och så vidare. Mm. Så hamnade det i en professionell diskurs. Där man pratade om patienter och klienter och professionella som skulle jobba med det här. Mm. Så att inom kvinnorörelsen så handlade det ju om att dela erfarenheter. Mm. Men när det blev en professionell diskurs så handlade det om att en skulle hjälpa en annan. Och då, alltså det är väldigt svårt att tala utifrån en position som patient. För då, bara genom att du är i den diskursen så har du en lägre position, maktposition. Mm. Du är en lite skadad person som behöver hjälp. Så det gör ju att det här, det sätter igång den här stigmatiseringen. Mm. Det är det som är en del av stigmatiseringen, att du bara är reducerad till patient. Mm. Men det som händer med MeToo då, när det är så otroligt många kvinnor och tjejer, och det var ju även män i början som började berätta, va? Ja, visst. Så när det blir så många som säger jag har varit utsatta, då sker det ett automatiskt skifte i förståelse. För då går det inte längre att tänka att det här är ett avvikande liten skara skadade människor. Nej, som inte har någon egen kraft. Nej. Utan det här är väldigt många. Och tittar vi på studier så vet vi ju, alltså vi som forskare inom det här, vi vet ju att det är under en livstid. Alltså på en befolkningsstudie som gjordes av Nationellt centrum för kvinnofrid publicerad 2014 visar att det är 65% av kvinnorna i Sverige under ett livslopp som har varit utsatta för sexuellt våld. 65%, det är ju ingen minoritet. Nej. Det är ju en majoritet av Sveriges kvinnor som har någon gång varit utsatt. Mm. Och det blir så tydligt då genom MeToo. Mm. Så här många är det. Det är ingen liten avvikande skara och det är starka röster som kräver förändring. Mm. Vi kan tillägga här att vi är ute och går här, jag och Ninne faktiskt. Mm. För att det pågår en pandemi i hela världen. Mm. Vi är ute här och fäskar i natur här. Precis, och vi är på väg att gå. Vi är i Skatås naturområde i Göteborg. Och vi är på väg att ta oss upp på den högsta punkten där utsikten är bäst. Mm. Det var bra. Jag tänkte det skulle bli det bästa. Det passar väldigt bra. Mycket med tanke på vad vi pratar om. Precis. Och det är också intressant faktiskt om vi vill prata lite metaforer. För att den högsta punkten där, det är Bruderbacken. Mm. Ja, och där har det varit sopstation. Okay. Mm. Men nu är det en vacker kulle där barn kan åka skidor på vintern. Fantastiskt. Så kan man omvandla skit till härlighet. Ja, precis. Exakt. Precis. Det var en fin beskrivning. Mycket bra. Vill du berätta lite mer om din bok? Mm. Du har ju intervjuat en hel del flickor som har berättat om övergrepp. Ja, alltså det jag gjorde i avhandlingen var ju att jag intervjuade kvinnor som vuxna. Mm. Och de var ju då alltså mellan... Det var 40 år skillnad i ålder på dem. Mm. Så de yngsta var ju 20-årsåldern och äldsta var över 70. Men de pratade ju om sin livsstil. Alltså, jag ställde ju frågor om hur det hade varit när de växte upp med relationer. Hur det hade varit när de blev vuxna. Mm. För jag ville veta hur... vad det fanns för betydelsefulla relationer och
var det hade blivit möjligt för dem att prata om det och när det blev möjligt att prata om det. Och hur de hade gjort för att hantera det på olika sätt. Så att syftet med avhandlingen var ju att undersöka bearbetning. Vad är det för någonting? Mm. Det här fenomenet. Vad är det för någonting? Vid den tiden då när jag började med det här så var ju den allmänna föreställningen att det här är någonting som sker bara kan ske i terapeutiska relationer. Mm. Vi går över på andra sidan. Och jag stötte ofta på en rädsla när jag undervisade om det här. En rädsla för att kan vi verkligen prata, alltså bland, för jag undervisar ju mest blivande socionomer och socionomer på fältet, men även andra yrkesgrupper då. Mm. Men kan vi verkligen ta i det här? Kan vi verkligen prata om det här? Är inte farligt? Kan det inte bli värre? Och i min undervisning då så hjälper jag mina studenter med hjälp av olika övningar att se det allmängiltiga i det här att lyssna på en annan människa. Hur ser den ut som lyssnar? Vad gör det med oss när någon verkligen lyssnar på oss? Och då blir det så här aha-upplevelser. Oj, det behöver inte vara så svårt det här. Jag vågar prata om det. Och alla som har varit med i någon form av sån här rörelse det är ju inte bara Stödcentrum Beda i Göteborg som jobbar på det här viset, utan det började ju med 1982 i Stockholm. Stödcentrum mot incest, som var den första jouren som organiserade sig kring sexuellt våld. De kom ju ur kvinnorörelsen, 70-talets kvinnorörelse. Och de blev ju så småningom en riksorganisation. De har varit oerhört betydelsefulla. Nu byter jag spåret där igen. Men det är jätteviktigt att nämna dem, för de nämns aldrig överhuvudtaget. De heter idag RISE. Förkortning RISE, R-I-S-E. Eller RISE kanske de kallar sig, jag vet inte, men RISE. Och det är förkortning för Riksorganisationen sexuella övergrepp. Ja, de har bytt namn flera gånger i alla fall. De bildades 1982 och drev hela den här förändringsdebatten. De var med i TV och de skrev artiklar och de hade kontakter med kvinnor ute i Sverige. Så det var ju tack vare dem som hela den här modellen, MeToo-modellen, spreds över Sverige. Och även till de andra nordiska länderna. Och de ordnade sommarläger. Nu ska vi se var vi är. Vi ska ju upp på toppen. Jag fattar inte varför vi inte kommer till toppen. Nej, men vi har inte kommit till toppen än. Vänta nu. Jag känner inte igen mig. Är den inte där? Vi går upp här. Vi går här. Här måste vara rätt i alla fall. Mm. Ja. Ja. Det är inte lätt att nå toppen, Marie. Nej, det är inte det. Alla gånger, men det går. De ordnade ju sommarläger där kvinnor fick bearbeta tillsammans. Och de som ledde de här, de hade ju själva liksom också varit utsatta och liksom hade jobbat längre. Mm. Och så det spreds ju över, och det var ju tack vare dem som säger, det var ju bland oss som startade Beda då, så var det ju två av kvinnorna hade ju träffats på sommarläger på RSI, som då riksorganisationen. Då blev riksorganisation sen. Så det jag skriver om det i ett kapitel som kommer ut i mars. Okay. I en bok om kvinnorörelsens historia i Göteborg. Åh, vad spännande. Ja, så hur... Ja, men jag ser också det, för att det skulle bli jättekul, för att vi är ju organisation, för den här kvinnojouren finns inte kvar längre i den formen. Så det kändes väldigt viktigt att vi fick möjlighet att dokumentera det innan så här, det går för lång tid. Men det var ju liksom tack vare att de började 1982 organisera sig och det blev en riksorganisation. Och så kom det till den vägen, så bildades vi i Göteborg. Mm. Men nu tar vi mer om det som hände då hösten 2017. Det var den 5 oktober 2017, så kommer det en artikel, ett avslöjande artikel i New York Times.
att Harvey Weinstein, filmproducenten, har utsatt kvinnor och andra inom filmbranschen för sexuella trakasserier i decennier och köpt ut dem, så att säga, köpt deras tystnad. Och det dröjer, alltså under de följande dagarna, så är det fler och fler utav dessa berömda skådespelerskor i USA som avslöjar. I Sverige kommer den första vittnesmålet den 13 oktober. Det är Lulu Carter från TV4 som skriver Martin Timell i Sveriges Weinstein. Men du bryter inte loss då. Utan först två dagar senare, den 15 oktober, då kommer Alyssa Milanos tweet. Och då refererar hon till en vän som hade sagt: om alla skriver me too, så kanske vi får se omfattningen av problemet. Mm. Och då kommer den första svenska tweeten på kvällen, 23.59, samma kväll. Uh-huh. Och hon heter Bibi Good. Okay. Som skrev den första tweeten. Ja. Och det var på en rosa mobiltelefon. Okej, okay. Den kände jag inte till. Den finns på museum i Stockholm. Okay. Mm, Tekniska museet, tror jag. Okej. Okay. Mm. Och sen så är det på morgonen då, eller så att säga under det följande dygnet, så bryter det loss i Sverige. Mm. På tre dagar så har ju vi, alltså det är ju en lavin som har vittnat. Däribland Margot Wallström och Åsa Regnér. Mm. Ministrar, politiker, alla möjliga. Och i den stormen så är Cissi Wallins vittnesmål en av dem, vilket i efterhand har blivit, det är Cissi Wallin som startar alltihop. Och hon är ju en, ja, så i en rörelse. Ja, då. Precis. Mm. Precis. Så då bryter det loss, va, i Sverige. Och det tar bara på några dagar så pratas det om, det här är en revolution. Och det här är kvinnors verklighet och det här måste vi göra någonting åt. Och det till och med kommer bara på tredje dagen på morgonen, så kommer det resultat från snabbstudier som visar att det är så många procent än majoritet av kvinnorna i Sverige som har varit utsatta, ja, för sexuella trakasserier. Och det är ju under den här perioden som alla uppropen kommer också. Det kommer väldigt många upprop om att... Ja. Ett som heter Branschförbundet också. Mm. Du frågade mig innan när du började också. Ja, just det. Det började att jag tog del av artiklarna. Mm. Tweetsen och... Sen blev jag admin i en grupp. Administratör. Mm. Den moderator. Det är lite som, det finns två olika. Samma innebörd, tycker jag. Mm. Och det vet jag att du också har varit med dig, admin i en grupp som heter Orosanmälan. Ja, fast jag var inte en av dem som startade det. Nej. Utan det var ju fyra unga socionomer som drog igång det. Mm. Och jag, alltså när uppropen kom då, och det var ju intressant, om jag får backa lite. Mm. För den 8 november, då kom det första uppropet, det var tystnadtagning, skådespelerskorna. Och sen så kommer ju de andra uppropen, jurister, sångerskor och så vidare. Det ena är yrkesgruppen efter den andra, och så småningom även de som vittnar om utsatthet i hemmet, på offentliga platser, leva med hemlöshet, missbruk, leva med prostitution och så vidare, va? Och under orosanmälan, som är då socialarbetarnas upprop, bildades efter tystnadtagning. Så det var ju, det finns ju studier som visar det, men vi kan ju också förstå det utifrån vad som sker, att uppropen inspireras ju av varandra. Ja, visst. Så här. Ja. Och när det gällde orosanmälan så har de som startade då, de har berättat för mig att de liksom väntar. När ska socialarbetarnas upprop komma? När ska det komma? När ska det komma? Vi sätter igång. Ja. Så var det. Ja, härligt. Ja, och de... Och det att vara admin har ju de beskrivit som. Det var ju liksom ett jobb dag och natt. Ja. Att ta emot vittnesmål. Jobba med att avidentifiera dem. De var ju... De skulle bli orosanmälan, så var de helt avidentifierade. Det gick inte att se vem som hade skrivit det. Det gick inte att se vem som...
var förövare och vilken var någonstans. Nej. Bara att det var inom olika branscher, inom olika delar av yrkesfältet. Ja. Så i januari, eller då, beslutade orosanmälan att eller de, hela uppropet så att säga, att vi samlade här nu alla vittnesmålen på en offentlig webbsida. Mm. Så det orosanmälan har en webbsida där vem som helst ska gå in och titta och läsa. Mm. Men vi stängde uppropet då. Mm. För det blev lite för intensivt då, så att säga, pausa, time out. Mm. Och i mars, och sen så upp så jobbade de vidare i den här som blev samordningsgruppen. För de flesta, men inte alla upprop. Nej. Och det var där jag kom in, för jag hade varit lärare till några av de som startade uppropet. Så de frågade mig, skulle du vilja ta över uppropet? Ja. Kan du ta över det en stund? Ja. Jag blir jätteglad när de frågar, såklart. Ja. Så där, efter det så har jag, och nu är vi tre stycken då, som samarbetar med andra upprop. Mm. Så vi har ett intensivt samarbete mellan uppropen. Mm. Och mindre, för vår del är det mindre aktivitet. Det har varit det liksom lite perioder så sen dess. Men, ska vi knata upp här på toppen nu? Ja. Men det uppropet som du då, för du kom ju också in, för att du kom in lite ganska redan under hösten där i det uppropet där du var admin. Ja, ja precis. Det var ju så jag kom i kontakt med, alltså jag, att läsa, det var genom att jag blev admin i en grupp som inte var branschbunden. Mm. Det vill säga alla, även sådana som inte hade arbeten och som jag var skiftbyna eller pensionerade och så vidare. Mm. Det fullkomligt strömmade in vittnesmål till den här gruppen. Mm. Och gruppen blev stor snabbt på grund av alla vittnesmål och alla kvinnor som modigt berättade. Mm. Och det var där jag... Där någonstans det finns några bänkar också, tror jag. Ja, det sitter där. Det. Ja, och det var då jag började läsa alla dessa vittnesmål också själv. Mm. Förstå omfattningen. Mm. För det... Ja, jag vet inte, men i alla fall mig personligen, alltså när jag läste alla de här, det var ju oerhört starka vittnesmål och viktigt att tillägga i det här också, som du också var inne på, orosanmälan, att det viktiga med MeToo har ju inte varit att namngiva, utan att få berätta, berätta, och inte bli dumd och inte känna skam, och att det bildas liksom ringar av gemenskap, systerskap, vad så vi kallar. Så när jag läste alla de här, jag har ju läst, säkert som du också är med, jag har läst ett tusentals. Mm. Ja, jag kan inte ens säga hur många jag har läst, men det är oerhört många, för vi jobbade ju dag och natt. Mm. Det var ett ständigt pågående arbete med den här gruppen. Mm. Och det var ju sån kraft. Mm. I och med att alla de här kvinnorna berättade anonymt i den här gruppen, så kunde man också se stödet. Mm. Och det är där jag tycker det är fantastiskt. Mm. Och jag kunde också se, även om berättelserna eller vittnesmålen skilde sig väldigt mycket åt. Mm. För alla har olika, som du var inne på också, Ninni. Mm. Men att det finns ändå... Det har ändå funnits en nämnare, och jag tror att det är det alla kvinnor har sett. Att jag är inte ensam. Ja. Och detta är att få stöd. Att, bara ibland en liten enkel kommentar med ett eget hjärta. Mm. Betyder jättemycket. Mm. Och så stöd att folk... Igenkänning. Och att nu jäklar är det, nu är det nog. Mm. Jag brukar säga det att det är inte min tur som har gått för långt i övergreppen. Så att det var där mitt engagemang började lite mer, kan man säga. Och det där är ju viktigt, som du säger nu,
För att alla de som då inte själva var med i upprop. Ibland undrar jag om det här backlashen som kom när MeToo har utmålats som något annat. Om det är någon slags fantasier om vad som har försiggått i uppropen. Som bottnar i att de faktiskt inte har någon insikt och inblick. Och att de övertolkar och tolkar på ett väldigt negativt sätt. Men det som hände där, det var så många som beskrev det som: det här har jag aldrig berättat för någon förut. Och det var så tydligt att det var likadant som för kvinnorna som bröt tystnaden på 80-talet. Att det var livsavgörande att få säga detta. Mm. Att sätta ord på den egna erfarenheten, att den får lov att finnas. För att om vi inte får lov att sätta ord på den, så lever den sitt liv inom oss. Yeah. Vare sig vi vill eller ej, och det skadar. Mm. Det är som liksom en, du har fått och blivit skjuten. Och det där skottet splittras inuti dig. Och det finns ingen som tar hand om det. Utan det lever sitt eget liv där inne och går in och skadar dina inre organ. Och det är smärta och det är ett stort lidande i detta. Så att få säga det till en grupp människor som, och det var ju just det andra stora med det och som gjorde att det överhuvudtaget blev möjligt att säga det. Mm. Det var ju denna våg av total kärlek. Precis. Människokärlek. Ja, precis. Och denna känner detta stöd av andra. Mm. Vi ser dig, vi hör dig, vi tror dig. Ja. Och vi är med dig. Vi har varit där, alla har varit där. Och sen så ville ju, så tack, jag vet inte om det var tack vare tystnadtagning eller om det var så att liksom, jag tror att det fanns en så att säga medvetenhet om maktstrukturer och att alltså den har blivit så stark i samhället genom att vi har en sådan öppen jämställdhetsagenda så att säga, va? Mm. Och att i alla undersökningar så står vi högt. Sverige, ja. När det gäller jämställdhet, även om vi människor, eller kvinnor och flickor vet att, och en del pojkar och män vet att i verkligheten så är ju inte kroppen fredad. Nej. Men om vi tittar på uppropen, hur uppropen uttalade sig vid publiceringarna, så var det ju, det här är maktstrukturer, det här är diskriminering och vi kräver förändring. Vi talar med en röst. Sa tystnadtagning. Vi talar med en röst för att skydda varandra. Så det ligger ju också i det där då att vetskapen om att det är farligt att tala ensam. Men när vi talar tillsammans så blir vi en sköld för varandra. Ja. Det går inte så lätt att angripa oss. Nej. Men det lyckades ju ändå genom backlashen. Eller hur? Så lyckades få tyst både i valrörelsen och allting. Ja, just det. Och alltså hur MeToo sen har framställts efter att Uppdrag granskning, så kallade granskning av MeToo, som var en partsinlaga, uppenbart. Ja, för det finns en baksida. Vi fick en relativt stor backlash. Ja. Sätter vi spåren fortfarande. Du berättade om Uppdrag granskning där. Ja, alltså... Jag har ännu inte sett ett tv-program som beskriver den styrkan i, eller överhuvudtaget, låter kvinnor berätta om hur en ny kvinnorörelse föddes. Och som sätter det i relation till att vi har sexualbrottslagstiftning som, där människors kroppar ska fredas. Vi har skrivit under FN:s konvention
om kvinnors rättigheter, om barns rättigheter, om upphörande av våld. Vi har en nationell strategi i Sverige sedan januari 2017. En 10-årig nationell strategi att förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor, och däribland ingår ju alla former av sexuellt våld. Och målet är att det skulle upphöra på 10 år. Och att det här, att sexuellt våld är ett uttryck för diskriminering, det skadar eller begränsar allvarligt kvinnors och flickors livsmöjligheter. Det är en sån oerhört stor skillnad i omfattning när det gäller kön och våld. Så att även om pojkar och män och de som inte identifierar sig som kvinnor eller flickor och män också blir utsatta, så är det ju i förhållandet mellan mäns utsatthet och kvinnors utsatthet, så är det ju så många fler kvinnor som blir utsatta. Mm. När det gäller barn så är det man brukar säga ungefär 3-4 gånger mer flickor som blir utsatta än pojkar. Vad tror du för sig på det här? Ja, på toppen nu, Ninne. Känner du den här kraften här uppe? Det pågår någonting här framför oss. Det står ett helt gäng, ett filmteam. Är de filmteam eller är de fågelskådare? Ja, det kanske inte alls är ett filmteam. Det kanske är fågelskådare. Det var nog en bättre iakttagelse. Det är så spännande. För vad är det vi ser här i horisonten? Jo, vi ser en skog män med stora kikar på toppen av världen. Ja. Och himlen är alldeles knallblå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja. Män som står. Nu kommer vi i mitt för här då. Och vi kan ju undra vad ni är för slags fåglar. Precis. Åh, vad fint. Nu ska vi se, jag ska göra en sån också. En hel bild, men vi måste ju ha Backen och männen. Kommer de med också? Kan inte du stå och titta där, så ser man ser din fina mössa, så liksom siluetten där. Nu tar jag dem där. Och så ska vi se, ska ha männen där. Nej, jag får stå närmare då. Det står jättefint där. Det är så roligt att det blir så jävla symboliskt alltihop. Det är jätteroligt. Nu ska vi se. Men man ser dem knappt. Man ser dig här nu. Kika åt det hållet, så går jag så jag får siluetten fint. Ska jag blunda? Nej, du står bara och kika åt det hållet. Så ska vi se männen där. De står ju väldigt häftigt också i med den här stenen inne. Ja, precis. Jo, men det är lite så här grottmännen 2,0. Ja. Det är jättefint. Med anledning av samtalet. Ansträngande att ta sig upp hit. Och det var precis det. Och så får vi, ja just det. Det är väldigt lätt att glömma av det här coronaläget. Ja, vi kommer närmare och närmare. Ja. Ju mer vi pratar om metod, desto närmare kommer vi varandra, eller hur? Det blir så det är. Så är det ju. Nej, men det var en kraft att ta sig upp här nu. Och det är ju den kraften då som vi kan dra paralleller till det vi pratar om metod. Att det är som en kraftig uppförsbacke. Mm. Och när man tar sig, det tar tid, men det går att ta sig upp. Och det det finns en kraft. Jag ska säga det till dig då, Marie. Det första, minns du när du första gången såg det här bryta ut? Minns du det som en situation? Var du befann dig någonstans? Ja, det gör jag faktiskt. Jag var hemma och det var ju då det här skådespelet. Jag var där. När det började monteras på tv och sen började jag ta del av sociala medier. Minns du vad du tänkte då den där första dagen när du såg skådespelet?
Vad tänkte du? Det minns jag. Ja. Jag tänkte, wow, äntligen. Äntligen, fantastiskt. För det illustrerades ju också något väldigt vackert tycker jag. För att det var ju de här, de gick in alla de här kvinnorna, alla skådespelerskorna samlades och gick hand i hand in. Som, då uppfattade jag det som mina, att nu kan ingen liksom, det här är en kedja. Mm. Vi kommer in här och det här är en kedja. Mm. Och den kan ni inte bryta längre. Lite så tänkte jag. Underbart uttryckt. Lite så tänkte jag. Ja. Fantastiskt. Ja, sen började då engagemanget i den här gruppen då. Ja. Och sen dess har det fortsatt. Och sen är det något annat jag tänker på också. Det är ju det här med olika sätt att reagera på. Mm. Talar om barns reaktioner så vet ju att det har ju, eller barns utsatthet, så vet vi att det har, hur svårt det blir, alltså hur barn, alltså barn, alla tar skada av det, men hur det sedan uttrycker sig på olika sätt. Mm. Och alla reagerar inte på samma sätt. Och hur långvarigt det beror ju på vilket stöd barnet får. Och det viktigaste är om barnet blir beskyddat mot förövaren. Mm. Så att vi tror det är ju det viktigaste. Och så då får skydd och stöd. Och sen handlar det mycket om hur icke-förövande föräldrar reagerar. Och stöd från icke-förövande föräldrar. Så stödet från de närmsta är ju oerhört viktigt. Så att allting, det här med att det här traumat då, det är ju beroende av omgivningens stöd. Bearbetningen är liksom en mellan, någonting mellan. Den som har varit utsatt och de närmsta och deras relation till det andra, så det är mellan samhället och den enskilde. Och så att säga, barnets möjligheter att få hjälp är beroende av icke-förövande föräldrars möjligheter att få hjälp. Så till exempel va, så det handlar ju om vilket samhälle vill vi ha. För det är samhället som avgör möjligheterna. Men det är ju alltså posttraumatisk stress, depression, ångest, självskadebeteende, självmordstankar. Mm. Är vanligt. Mm. Men det kan ju också vara så att det, när det gäller barn till exempel, att barn har ett sätt. Alltså det kan vara, för när man tittar på studier så ser man ju då att det är inte i till exempel i kliniska material och barn som kommer till någon mottagning. Då är det ju inte alla barn som har de här reaktionerna. Då har man försökt att förstå vad det kan bero på. Då. Så förutom att det då har att göra med, för det har man sett då, att med omgivningens stöd och de närstående stöd. Så tänker man också kring det, precis det du sa. Va? Det finns, man kommer i en specifik situation och då återuppväcks det här. Det kan vara också att när ens egna barn kommer i samma ålder som vi själva har varit utsatta, då återuppväcks det här traumat. Då blir minnena så starka. Mm. Men att barn är ju, har ju en oerhörd förmåga att på något sätt att hantera världen. Mm. Barn kan ju vara med om oerhört saker som man inte tror att någon människa ska överleva av. Och ändå gör det. Så därför kan vi inte säga att det finns inte ett sätt att reagera. Vi reagerar olika utifrån våra liv och våra relationer. Men vi vet att sexuellt våld är
traumatiserande. Och att också att det, just det, apropå det här med grövre och lättvåld. Ja. För att det finns en forskare som heter Liz Kelly som tidigt forskade kring kvinnors erfarenheter av sexuellt våld. Hon har skrivit en bok som heter Surviving Sexual Violence som kom på precis skiftet 80-90-tal. Hon intervjuade kvinnor som hade varit utsatta för olika former av sexuellt våld. Och det hon fann i den här studien, som hon då, ett begrepp som hon genererade, våldets continuum. Continuum of violence. Ja. Och hon menar att det är inte till hjälp för den som är utsatt att tala om grövre och lätt våld. Ja. För det är inte upplevelser av våld. Ja. Det är den utomstående, det är lagstiftningen som delar in det på det viset för att kunna liksom utdöma olika typer av liksom straff. Ja, men för den subjektiva upplevelsen så kan innebördena bli helt detsamma. Mm. Om du blir utsatt för det som definieras som en grov handling eller det som definieras som en lätt form av våld. Ja. Så att det bästa är ju att lyssna på den som är utsatt och låta den berätta om sin verklighet. Och att vara väldigt försiktig med att uttala sig om vad som är grovt och vad som är lätt. Mm. För att min erfarenhet är att alla som är utsatta för sexuellt våld har en tendens att, speciellt så när det gäller sexuella övergrepp, som det mesta som jag, där jag kan mest om, det är ju den här tendensen att förminska sitt eget. För att det är det budskapet som vi har fått. Att det här är väl ingenting. Och jag intervjuade en kvinna en gång som hade varit utsatt för oerhört sadistiska övergrepp av båda sina föräldrar. Och hon gjorde också det. Förminskade. Det här är väl ingenting. Jag är väl ingenting. Mitt är väl ingenting. Det är andra som har det värre. Och det är ju liksom budskapet. Du har inga rättigheter. Du har inget värde. Det du har varit med om, ingenting. Tanken att det här är någonting lätt är ett budskap från omgivningen, från förövarna och från omgivningen. Att det, och egentligen är det ett sätt då, en väldigt effektiv handling för att kontrollera barnets försök att skaffa hjälp. Ja, just det. Precis. Mm. Så det är förövarmönster. Förövare försöker på olika sätt blockera barnets, kontrollera barnets handlingar och blockera möjligheterna på hjälp. Precis på samma sätt som vi känner till i partnerrelationer. Att förövaren isolerar, kontrollerar, nedvärderar. Se till så att det inte finns så mycket sociala kontakter, du vet va. Allt det gör också förövare som utsätter barn för sexuella övergrepp. På olika sätt manipulerar barnet för att inte kunna, den ska berätta om vad som har hänt. Så att talar vi om lätta former av våld så gör vi en ogärning, alltså man gör en björntjänst för den som har varit utsatt. Lyssna på den som är utsatt istället. Och så kom den 15:e och alla de här vittnesmålen, och 3 dagar senare så sitter jag och förbereder en PowerPoint för mina studenter för att vi ska prata om sexuella övergrepp. Och då samlar jag skärmdumpar i en PowerPoint bara för att liksom visa hur snabbt det gick den här gången. Från att det blev synliggjort tills att politiker sa att vi måste förändra det här. Tills det hade kommit studier som visade så här många är det. Det gick på 3 dagar. Ja. Så snabbt har jag aldrig varit med i mitt liv. Att ett socialt problem har synliggjorts. Och att det har legitimerats. Att det har krävts och åtgärder och så. Så det var omtumlande där. Men då kände jag precis som du. Äntligen! Mm. Äntligen är det dags. Men de veckorna som följde innan det första uppropet, då märktes det precis i början av november, så märktes att det, då hade man sett att det började lite grann, vittnesmålen började lite mattas av. Så jag tror att hade inte det omvandlats till kollektiva upprop, så misstänker jag att det hade inte blivit den rörelse som det blev denna gången heller. Mm. Utan det har blivit en plötslig flamma som hade bränt ut. Men tack vare att tystnadtagning kom
Och att de var så tydliga med att det här är ett strukturellt problem. Det handlar om makt. Och vi gör det här tillsammans för att kräva, för att skydda varandra, tala med en röst och för att kräva förändring. Och de satte direkt fokus på strukturer från att det under, de här, under det här, den här Twitter-tiden och som före så att säga uppropen, det var ju då de här få namngivningarna var. Och det var ju inte så många, det var ju färre än 10. Ja. Men de kom sedan att färga medierna under backlashen, att det var det som var MeToo. Va? Men det var ju bara en liten kort tid. Mm. När tystnadtagning kommer så är det en helt ny agenda. Vi lämnar inte ut några namn för detta. Vi vill inte att det ska bli en fråga. Utan det här handlar om strukturer. Det handlar om samhället. Det handlar om att vi behöver förändra vårt samhälle, för det är inte tillräckligt jämställt. Och detta följde i upprop efter upprop sedan. Mm. Och det här för mig är MeToo. Mm. Ja, men då får jag tacka dig, Nini, för att du ville träffas och prata om det här viktiga som MeToo är och alltid kommer att vara. Tack Marie för att du ville träffa mig och prata om detta livsviktiga ämne som vi båda brinner för. Och vill se till att få stopp på alla sätt vi kan. Mm. Och så fantastiskt roligt att se dig igen. För nu var det ju faktiskt ett år sedan, eller ett och ett halvt, som vi sågs i verkliga livet. Det har nog inte blivit halvt år sedan. Det är tiden bara buffar iväg på något sätt. Skuffar. Ja. Ja, stort tack, Minnie.